nu som har kameran på hjälmen nu då? Nej, jag har ingen GoPro. Du ska ha tagit med din Anton. Ja, funkar inte. Inventarien vi har. Och delad vånen just nu har man både Sebastian och Thomas. Nu tappar jag fötten. Jo, Sebastian är här också, ja, fransman. Thomas har gått upp på Sytertoppen. Mm. Någon som filmar.